Uppgift nummer ett, längden på ett antal fiskar var, som ni ser här, gör en tabell med en klassindelade längder där den första klassen är 25 till 30. Från och med 25 till 30 om man säger så, mindre än 30. Så har jag förberett redan, men vi ska pricka lite, 37, så har vi här, en, 44, så har vi en, 39 har vi en där. 33 där. 28 där. 42 har vi där. 36 har vi där. 42 har vi där. 47 har vi där. 27 där. 37 där. 44 där. 30. Så var det där. 32. Där. 39. Där. 43. Där. 49. And där. 36. Until där. 48. Until där. 37. And där. 44, and där, 28, där, 38, där, och 34, där. Så har vi 3, 4, 8, 7, 2. Vad blir det då? 24 stycken, okej? Okay. Nu ska vi titta. Mellan 25, här är 25 och 30. Och 30, hur många är det? 3 stycken. Så har vi. Jag försöker att vara rakt där. Så. Mellan 30 och 35 är 4 stycken. Så i mitten också där. Så. 35 till 40 är det 8 stycken. Och sen 40 till 45 är 7 stycken. Ni förstår tanken. Det är inte så rå. Och sen 2 stycken. Den sista. Så skulle det se ut.